Många som går och väntar på ett brev, på en telefon eller på ett besök blir ofta skuffet och kanske särskilt då nå om sommaren. Det till eftertanke när vi nu spelar Ei vise av Benny Borg. En gammal kvinna går omkring och ställer i sitt hus. Idag är det hennes store dag. Hon har köpt kaffe, bröd och kake som är pyntet med små lys och en likör av bästa slag. Och mens hon lägger på en duk den finaste hon har, så ringer hennes telefon. Efter att hon har tagit av rör och gett nummer sitt till svar, är hennes yngste son på tråd. Ja, så säger du det, du kan icke komma fram. Du tog fel av vilken dag det var. Nej, det gör ingenting, om det är nog bara ring. Jag finns alltid här till svar. Hon tar fram fin service, det med små fioler på. En kopp har visst en gång gått i knas. Men hon tänker att det gör väl ingenting. Vi blir så få i detta födselsdagskalas. Och mens kaffen kokar upp så ringer telefon. Hon glömmer och springer därifrån. Ett litet ögonblick hon mister nog av sin illusion. Av det den äldste sönnen sa. Ja, så säger du det, du kan icke komma fram. Du tog fel av vilken dag det var. Nej, du gör ingenting, om det är nog bara ring. Jag finns alltid här till svar. Flera timmar går förbi och dagen är blivit kväll. En trött gammal kvinna sovner in. Hon sitter ensam ens liv utanför, vinkar farväl mot en rödblomstret gardin. Det som hon fruktet skulle ske, men nektet att förstå, blev sannheten som hon måtte se. Da hennes datter ringte, var det icke mer att förstå. Da hade lysene bränt ner. Ja, så säger du det, du kan icke komma fram. Du tog fel av vilken dag det var. Nej, du gör ingenting, om det är nog bara ring. Jag finns alltid här till svar.